Tjena, ni är tillbaka i Minecraft här. Och idag springer runt här på ett fält som en herrelös hund i Bangladesh. Här grisar, de tog fan det upp direkt. Leave no prisoners behind. What? Jag är full igen. Och det är morgon. Och det är Minecraft. Och det är Nico. Okej, jag ska döda grisarna här nu. Och vad jag tror jag ska göra idag var att bygga klart mitt hus. Ska pimpa till mitt hus helt enkelt. Pimp it up a little bit. Ser lite halvtråkigt ut där som en fyrkant. Det ser helt kul. Så att idag ska det då bli vackrare. Vackraste huset i stan har sett. En stad i och för sig. Jag behöver lite mat också. Två räcker. Okej, kom här, gris. Kom hit. Jävla. En hel gris här, jag kan ju inte röra allihopa för att han har stått här till hans sista november någonting. Okej, så vad jag nu behöver är, jag vet inte riktigt. Okej, nu är det ett konst här. Låt oss gissa på det. Jag skulle kunna fixa till med lite tegel här. Ändå står här. Käfta en ko. Clay Burton. What's your name? Clay Burton. Coolt namn. Jag döper mig inte Clay Burton. Nu kommer dö om jag står här. Men dra. Don't you ever shut up. Det finns ingen värre än att spela en kona. Så de är ju så jävla störande. Lider jag något? Vet inte vad. Åh! Jag har aldrig varit med om att jag sett kol i vattnet. Vad i helsike. Ska vi sno. Jag har aldrig varit med om faktiskt. Det är bra, jag behöver lite kol. Vi ska grilla all den där fina, vad heter det, teglet. Ska jag tegla här. Där var tegeln, sista tegelbiten. Under vattnet här. Man simmar så otroligt sakta i. Hej bläckfisk! Hej får! Okej. Oops. Ska inte dra ner, då tar det 100 år längre och köra den här. Det vill jag inte. Det är så onödigt. Det är så jävla onödigt. När det kan gå så mycket fortare. Ett svart får står där. Svart lamm. Lambi. Jag ska se här hur jag vet inte hur jag har tänkt mig heller med mitt byggande utav, kom hit, utav Magna House här nu. Solen går ner nu här nu, så det blir ju fan livsfarligt att komma hem också. Det är nice. Allting ska vara på, så det ska vara precis som man klarar sig. Det är typ mottot i min Minecraft-värld. Så man ska alltid vara på gränsen till alltingen. Talen kommer att bli döda nu. Okej. Jag vet inte hur långt bort mitt hus är ens. Jag tror det är bortom de här träden här. Bredvid djungeln är borta. Jag ska försöka ta mig fram. Det är blodnatt här nu, så det är inte speciellt kul att röra sig runt. Och fan vad det vatten är, så jag inte. Jag vill kolla ifall mina, vad heter min farm är klar. Shit, jag måste ju simma en hel del här. Frågan är var huset är någonstans. Tycker mig kunna se det. Frågan är, tar ju så jävla lång tid att ta sig fram. Bland där. Yes, här kan jag springa. Åh, jag tror det var en orm, men det var en bläckfisk. Ja, en orm. Där är den inte. Här är den inte. Vad fan är det här? Är jag vilse eller? Nej, där är det.
weird shit down there. Här verkar någon slags grotta eller någon passage eller någonting. Sak samma, det ska jag inte bry mig om nu. Hon kommer ju gå död där. Oh, nej, fuck. Helvete, natt. Simma på natten alltså. Då har vi Skeletor där och Creeper! Vad söt! Ja. Okej. Okay. Spring! Oh fuck. In. Oh! Nej! Ah! Ah! Oh. Okej, okay, okej, okay, jag kan sova nu. Nej! Fan också, måste hon hela... Fan också. Det är något med monster här. Den där monster där borta tror jag inte stör mig. Dock är något annat här. Oh! Nej! Du skämtar! Hela mitt jävla hus. Nej. Ja, det var ju så här jag ville spendera dagen. Ja, men kom hit! Kom hem till mig, spräng mitt hus. Volta min familj. Det är ni illa va? Fan också, öppnat upp där. Något kommer mig upp där. Okej, nu får bli sten där helt enkelt. Nu kan jag sova, tack som fan. Fuckers! Kan de få av mig. Okej. Okay. Först och främst måste jag göra det creepersäkert. Känns som att det är prioritering nummer ett i det här huset. Jag tänker ha kvar dem där. Fuck, det här måste jag bygga igen. Då kommer det kaos här. Det känns som att jag kommer behöva... När jag ska bygga ut huset kommer jag börja bygga om det så att jag får... Cobble. Det är ganska viktigt tror jag. Fan också. Så har jag inte ens tillräckligt med såna här. Dirt. Jag får ha det in i mitt hus. Fan vad det är. Laggar då. Vad är det om? Så ja. Okej, okay, jag ska byta ut. Jag tror jag har en hel del trä kvar, vanliga lumbergrejer. Jag ska lägga ut det här. Jag kanske ska fixa några fler med skit här. Släng ut det här först främst. Har en hel del kol här. Det här behövs inte. Det här behövs inte heller. Då kan jag behöva de här steken. Måste slänga in lite nya. Jag kan sorta upp 4 stycken. Okej. Jag kommer behöva 5 ugnar. Så att jag bygger ihop många jag kan. Jag har tillräckligt här kan jag lova. Det räcker bara till 3. 3. Men ja, men det räcker ju. Fan, det gör ju det. Då har vi kol. Tog den till fackla också. Kol behöver jag. Lägger 12 där. 10 där. Här har mer kött. Perfekt. Kör vidare på dem där. Lägger vi den där. Ännu mer kött. Fan vad lyxigt. Så ja, nu fan är det fullt i alla taikon här nu. Okej, okay, fyller på med lite mer cobble här. Och jag ska ha ingen yxa eller? Har jag ingen yxa?
Nu har jag klart en yxa. Bra att det tog för mycket. Det är underbart. Kommer ändå behöva mer såna här wood och grejer. Okej, så här ska jag få någon slags mine-grej här nu. Och jag tänkte... Hur huset ska gå. Jag tänkte faktiskt att det ska gå... Jag vet vad jag inte har tänkt med alls. Vi kommer inte kunna gå över farmen, för då kommer inte det växa där. Tror jag inte. Alltså får vi gå åt andra hållet. Det är nog det enda som kommer fungera. Men jag ska i alla fall hugga ner väggen här nu. Det ska bli andra väggen nu. Det ska bli annat här nu. Nu tycker jag att vi ska höja den också. Jag gör lite mer creeper säkert här, det är perfekt. Fönster borde jag göra det bredare. Ska ni göra att ha ett fönster här till exempel? Så man får liksom... Ändå ingen... Ja, jag hör att det är en spindel någonstans. Jag får höja taket också. Jag tycker två i tak. Det var ganska stressigt en byggnad, var det inte det? Ganska stressig byggnad. Den ska inte vara där heller. Fuck. Kommer behöva mer såna här underlag också. Känns som att nu har jag ingen aning vad jag håller på med. Så att det här kan bli precis hur som helst. Vad jag förstörde den för. Hugga ved, hugga ved, hugga ved som jag redan har. Mjau, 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 mjau. Aj. Det ska jag nog. Putain. Och så ska jag alltså, då måste jag alltså hugga ner mer trä här då. Jag har en hel del trä här, så jag börjar med att hugga ner det här. Kommer att vara en hel del sådana trä. Det kommer bli crazy! Crazy mycket trä! Crazy wheel! Crazy wheel! Okej, jag kommer alltså få lämna ett halvt träd här nu. Underbart. Jag borde skämmas. Allt som jag... Här är det spajta mest av allt på den jorden. Folk lämnar halva träd. Jag blir så arg på Nico så här. Så gör det själv samma sak i min egna serie. Fan. Det är marvelous. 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 Marvelous! Okej, så. Nu har vi en hel del sådana här. 39 stycken. Vad är det för fack? Kolla då. Nej! Ditt as! Nej! Åh, det här var ju inte alls störande. Så jag kan göra så här. Haha! Aj. What the fuck? Det är bara 3-3 ska man klara sig och landa ifrån. Varför tror jag ska... What the fuck? Får jag en skada för? Ska vi ta det här nu. Vi gör det creepy säkert. Så att inga creepers kan skada oss. Creeper säkert. Bam bam. Creeper säkert. Creeper.
Jag vet inte vad det där var. Det var någon slags sång. Okay. Min farm växer inte det minsta. Det är bra. Precis vad jag ville med farmen. Jag ville inte att den skulle växa alls. Och det absolut hade varit det absolut bästa. Snälla, väx inte något, farmjävel. Okej. Okay. Fan, det här är ju så jävla störande. Kan man typ inte bara så här trycka på dem en gång till så de byter håll eller någonting? Det är fan lite... det försvårar lite arbetsmoment. Men, man ska inte gnälla allt för mycket. Så en mamma sa och födde mig. Upp nu är här var en säng. Okej. Okay. Mer från taket ska ni nu. Kom ner från taket, kära vänner. Okej, nu har jag en hel del grejer här. Jag kommer behöva lite mer sån här dödsved där sen. Men jag lägger till det sen. Det verkar som det är redan i natt igen. Skämtar de eller? Skämtar ni eller? Jag har inte ens hunnit göra klart här mitt jävla tak. Kommer fan bli uppätna av 50 miljoner jävla... Okej, det här är inte bra. Jag börjar med det direkt och bygger taket. Det här ska inte bli taket, det här ska bli som en mellanvåning. Ni får se sen hur det blir helt enkelt. Bara så man ska se vad mellanvåningen är. Jag ska bli klar med själva grunden av det här. Snälla, säg att det räcker. Ja, det gör det väl. Ska det väl göra. Och sen blånat igen. Det är blånat idag! Jag har ju sju till här som tur var. Man bytte mot ett trä. Bra. Mycket bra. Ja, kommer ner här då. Ja, det gör jag. Fan, det där skadade inte ens så högt. Det är fan bullshit, för fan. Okej, okay. Ja, jag klarar mig i alla fall här. Sätt ut några extra facklor här nu så att det inte spånar massa zombies och skit där inne. Ja, det är bra. Här har jag fönster som bara är här. Sätta lite... lite... random träd där istället. Ser snyggt ut. De är klara... inte klara. Okej, jag går och lägger mig nu. Godnatt. Tillbaka igen. Fort som fan gick det där. Den där ska bort. Ska det. Frågan är nu... Själva planen här nu kan jag säga är att det fattas en planka. Helt underbart. Nej, fattas två. Själva planen här nu, det är nog, det här är själva det här är grunden på mitt hus. Det ska upp en våning till. Men det ska också åt sidan. Hur jag tänkt mig bygga detta, det vet jag inte. Utan jag tror att... jag får helt enkelt bygga det som kommer. Jag ska ut åt det här hållet. Jag tänkte att här under ska man kunna gå. Jag tänkte att jag skulle ha någonting här under. Men jag vet inte riktigt vad. Och så ska huset alltså gå där. Alltså som övervåningen. Där nere ska alltså bli som ett workshed. Här uppe ska bli som ett levnadsställe. Och hur jag nu kommer gå tillväga med det här, det vet jag inte än. Utan jag ska tänka på det. Det kommer nog gå en bit utåt. Sen går det som pelare ner eller någonting. Jag tror det. Där under kan man ju ha någonting speciellt. Jag vet inte, någon mine eller någonting. Okej, jag får tacka för mig. Huset ser i alla fall inte det minsta bättre ut. Det är bra.
Och jag lyckas mycket på avsnittet. Ha det så jävla bra allihopa. Nico out.